Hej och välkomna till en video. Nu har jag lärt mig ett jättebra trolleritrick som ni hittar på själv. Precis. Ja, här är ett mynt och en tom hand. Jag lägger handen på. Och då så säger vi simsalabim. Så ska myntet vara borta. Omöjligt. Nej. Den är borta. Och ni tänker bara. Hur gjorde du här? Det är samma sak för att få bort handen nu. Ja, alltså att klippa. Så jag kan typ ta den här, lägga något typ kort på och sen klipper jag så den är borta. Nu kan vi hålla ner lite. Så, nu klipper jag. Ni såg att den sjönk med lite. Så den är typ borta. Ja, så det var nog videon för denna minut. Jag gör videos var 50 minuter nu. Jag håller på hemma bara. Lägger upp massa YouTube-videor. Men glöm att prenumerera eller gilla videon om ni vill det.